herregud. Hörrni där. Det är musiken till en boss battle, för vet ni vad? My niggers, Casper G här och så vidare. Det är dags för ett till avsnitt av Order Lightfoot. Casper G plays Order Lightfoot, motherfucker. Och om ni kommer ihåg, förra gången så avslutade vi precis på en boss battle. Vilket betyder att this will be awesome this time, en ny boss battle. Förhoppningsvis är den inte lika svår som den här jävla ugglömmannen, men nobody gives a fuck. Den här gången är det lite serious business, för det är som ni kan se den där vargsnubben som låtsades vara den gamla mannens dotter. Shit, du ska vara weird, för Arthur blev riktigt jävla sur. Och han verkar kontrollera någon stor snubbe, så let's jump right into it. Det är någon grej där uppe. Vad kan man göra med den? Ingen aning. Man kan hoppa på hans lacka i alla fall. Oh shit, en hand. Som man dör om man... Okej, okay. Kan jag härifrån dö? Ja, det kan jag. Okej, okay, det där var ju lite svårt. Vi behöver bara figure out vad vi ska göra. Åh, oh, vänta. Det är en golden triangle och stuff. Mm, har ni några idéer? He doesn't give a fuck. Vad ska vi göra med den? Här, ta den. Nej, han vill inte ta den. Dille. Alltså varför dör ens peck när jag blir skadad? Oh wait, jag kanske ska typ kasta dem på hans hand. Oh shit, jag tror jag figured this out. He's charging the lasers. Ja, så kan det ju också gå. Ta ner den här grejen. Och, eller slår vi. Borde göra så här varje gång förresten, visste ni det? Spara statet här istället. Så, hämta. Dildon. Kasta den på handen. Ja, det där var ju intressant jävla CPU-grej. Och jag kanske behöver lägga den där hans grej kommer upp. Okej. Okay. Det kommer bli jävligt jobbigt om vi försöker det. Titta. Nähe. Ja, jag vet ju inte riktigt vad jag tänkte jag skulle göra. Klimat. Så kan man säga att ni inte vanligt hoppa och undvika den där. Det är fan bullshit. Varför gör han ingenting med den? Den har ju uppenbarligen en roll i den här bossbattlen, eftersom det är det enda itemet jag kan använda. Ska jag... Nej. Nu fastnar den där, det är ju jättebra. Har ni några idéer? Ska vi äta en sand? Oh my god. Det var väl oundvikligt, men om vi ser så här, vad fan ska vi göra? Ska vi kanske släppa den på handen? Men! Vad är det där ens? Vi är inte ens att veta vad fan det är för jävla item. Hatar hans äckliga utseende, Ardy alltså. Okej, nu då. Vad ska vi göra? Oh, shit! Jag kom på det! I just came on it. Man ska rikta den på honom. Briljant. Titta om jag håller i stenjäveln. Kolla här. Kolla här. Kolla här. Boom! Jag tror vi behöver vara här uppe nu om man ska charge en yellow beam. Yep. Okej, den studsar iväg så. Hur ska man kunna... Det ser ju som en jävla... Rice cookie. Hur fan ska jag veta att det är en... Hur ska jag veta att den fungerar som en spegel? Titta, jag träffar honom. Jag är bäst. Vi pausar och så får vi helt enkelt köra Boss Battle Part 2. Tog ett avsnitt och listade ut vad fuck vi skulle göra. Titta, vi kan reflektera med den här grejen. Okej, den här är för nära. Spring, hand! Fuck, den behöver vara... Jag kan inte se vart fan han träffar. Fan, jag missar ju vart han hamnar någonstans. Vilken tråkig boss battle. Det var ju fan inte lika mycket action i det här avsnittet som det var i med den där jävla ugglan. Hur säger man det där ugglan? Typ riktigt dryg. Jag vill bara spy på honom, men... Men vad fan ställde den tidigare då? Dillehuvud. Så jävla petig. Charge of the cannons. Fire the lasers. Men hur fan?
Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Måste jag hålla i den möjligtvis? Då kommer det så till det. Ja, det där gick jag bara. Why can I not leave it here? Varför är det jag som måste straffas och hålla i den? Du ser liksom... Jag kan ju inte han... Han gör en ny så fort han blir träffad. How the fuck? Titta. Boom. Och sen så blir jag ju skadad på dirr. Jag vet inte riktigt hur det här ska gå till. Jag kommer dö dirr om jag träffar honom. Kolla. I will not be able to... avoid it. Det är fucking retard den här bossen. Ja men herregud. Kan jag bara hålla i den här uppe eller? Kan han dö av den här snälla? Det slutsar för långt. Självklart, varför skulle det gå för? Varför skulle den här bossen inte vara möjlig? Snälla, träffa dig själv. Nej, det måste slutsa långt typ. Helvete, man måste hålla i dillfabriken. Vargen äger oss och det är rätt tråkigt tycker jag. Det går inte att reflektera den där grejen. Vad tråkigt det här spelet blev helt plötsligt. Jävligt fucking tråkigt. Jag kan inte stå längre bak och stå längre fram så dör jag bara. Liksom, hur ska det ens gå till? Hur är det gjort? Alltså, man kan inte... Alltså, det går inte, okej. Okay. Officiellt, det här spelet kommer aldrig gå. Okej, tack för att ni tittade och kollade min YouTube-kanal och allting. Jag tänker aldrig någonsin spela spelet igen. Så det var slut på den här serien. Lite dramatiskt. Minsann så kolla min YouTube-kanal för jag kommer aldrig någonsin lägga upp en Orlight-video igen. Så... Hejdå! Herre, min fucking gud. Det var det svåraste jag någonsin gjort. Och jag rageade så mycket att jag tog av mig gummössan. Jag är säkert ledsen över att se mitt hår. Titta, underground, någonting. Episod 12. Tack så mycket för att ni tittade. Sincerely. Jag älskar det så himla mycket. Och, Den här bossen var den drygaste bossen jag någonsin spelat i hela mitt liv. Så om ni fortfarande tittar på den här serien. Så lider jag med er. Den här bossen. Hur ska någon klara den? Kolla min YouTube-kanal. YouTube.com/TheCashmanG och kolla alla andra videos som antagligen inte suger lika mycket som de här typ tre senaste har gjort. Men... check it out, motherfuckers. Vi syns i nästa avsnitt när vi pursuar akt 12.